Vad som hände då var att jag hamnade i ett stort mörker. Och jag hamnade i ett väldigt destruktivt beteende. Jag har egentligen ingen rädsla för att skada mig. Jag är mer en rädsla för att prestera dåligt. Jag känner mig stolt när jag tänker på min egen resa. Att jag har verkligen följt mitt hjärta och att jag har trott på mig själv. Och att jag har kämpat för att nå dit jag har kommit. Vem ringer upp en boxare som är 39 och vill satsa på dem? Men de ringde mig. Att sätta upp mål, det är superviktigt. Det är A och O. Om du inte har något mål, då vet du inte vad du ska träna för eller vad du ska kämpa för. Så målsättning är någonting som jag har jobbat med sedan jag var väldigt, väldigt ung. Jag vann en VM-titel, men jag var tvungen att ta ett banklån för att kunna betala av vad allt kostade. Jag vill skicka med att inte ge upp. Att man kanske inte lyckas första försöket, kanske inte andra, kanske inte tredje. Men ge inte upp. Rom var inte byggt på en dag. Om man verkligen vill någonting och kämpar hårt för det så kommer man lyckas på ett eller annat sätt. Så, tack så jättemycket. Så, tack själv och lycka till med pluggandet.